jag ville fara till Shanghai, när jag ville vara hos dig. Varför sa jag skulle flyga till Shanghai, kan någon förklara för mig? För en sådan liten fnurra på tråden kan man klara med tre små ord. Och inte försvinna till andra sidan utav vår jord. Och varför sa jag måste vara i Shanghai, när jag måste vara hos dig? Varför sa du inte spara med Shanghai och stanna hemma hos mig? Vad ska jag göra? Säg, kan du höra nödropet ifrån mig? Jag står runt hörnet i en telefonkiosk och jag vill bara vara hos dig. Jag ville fara till Shanghai, när jag ville vara hos dig. Varför sa jag skulle flyga till Shanghai, kan någon förklara för mig? För en sådan liten fnurra på tråden kan man klara med tre små ord. Och inte försvinna till andra sidan utav vår jord. Och varför sa jag måste vara i Shanghai, när jag måste vara hos dig? Varför kör du inte spara med Shanghai och stanna hemma hos mig?